Så, där har vi introt till Hönan Agda, Cornelis låt. Och varför spelar jag den? Jo, vi har fått en önskan om att lära ut det. Och självklart gör vi det. Så där är målbilden, i alla fall som jag tolkar det från originalet. Jag tror att det är ganska likt. Och för att spela det här så spelar vi den tunnaste strängen, femte bandet, ett slag. Hoppar upp till andra bandet, samma sträng, spelar ett slag. Spelar en lös fjärde sträng. Tar ett D-ackord och spelar de tre lägsta strängarna, tre tunnaste strängarna, två gånger. Hoppar över och tar ett A7-ackord och spelar femte strängen lös. Och spelar de tre tunnaste strängarna. Och hoppar ner till sjätte strängen, femte bandet, slår en gång. Samma sträng, sjunde bandet, slår en gång. Hoppar upp till femte strängen och fjärde bandet, slår en gång. Och samma sträng, femte bandet. Och sen går vi upp igen och spelar det precis som vanligt. Det här vanliga kompet. Och sen är låten igång. Så ser introt ut till Hönan Agda. Hoppas att det hjälper. Och framförallt du som vill att vi skulle kolla lite extra på det. Hoppas det hjälper dig. Ha det gott!